Det finns ju ohyggligt många kärlekssånger. Ja, inga fler. Men ännu intressantare är ju temat när kärleken tar slut och alla de oändliga sätt som det kan ske på. Varav märkligt nog ämnet finans kan vara ett. Och det här är en liten betraktelse. Vad som händer när ens fästmö talar om att man ska betala räkningarna. Alla räkningarna. Och om man inte gör det så hamnar man ute på gården med alla sakerna man äger i en hög på gården. Så kan det gå till, även 2019, mina kära. Här kommer Romance Without Finance. Mama, please give up that. Mama, please give up that. Go.